men, är det jag? Åh, hej. Ja, visst är det jag. Men vad gör jag? Kan någon ta och packa upp den här? Ja, det är ju min butik såklart. Ja, just det. Man har det ju ganska fett numera, som jag skulle ha sagt. Och brudarna då? Är jag gift eller? Brudarna? Nej. Nej du, jag valde att satsa på karriären istället. Fortsätt visa framfötterna så kommer allting gå bra. Min egen butik. Ulf! Veckans kortvaror! Ulf! Var är du?